Det är ju intressant att få den innan man har pratat. Jag kanske inte alls är intressant. Jag heter Jonas Kristensson. Jag jobbar med rumsakustik och min huvudsakliga arbetsuppgift är att studera hur ljud påverkar elever och lärare. Det är ett väldigt intressant jobb faktiskt. Och nu är ni en ganska blyg publik som inte reagerar på att de där bokstäverna bakom mig är lite dimmiga. Och då brukar jag säga att det gör faktiskt ingenting så länge ni hör tydligt vad jag säger. Och det roliga är att när jag ibland är i rum och pratar som är så här lite dimmiga då, så är det alltid någon som sitter långt bak i lokalen och säger: men du får prata högre. Varpå jag då heter Jonas Kristensson, jag jobbar med rumsakustik och pratar om hur ljud påverkar eleverna. Det blir ju inte bättre av att det är högre om det inte är tydligt. Och det här inträffar alldeles för ofta i svenska klassrum idag. Här däremot har jag aldrig blivit ombedd att höja rösten. Så ofta jag kan har jag mina föredrag i skogen. För i skogen fungerar vår hörsel väldigt, väldigt bra. Och i skogen behöver ni aldrig anstränga er för att lyssna på någon som pratar. Jag heter Jonas. Jag ska prata om ljudmiljön i skolan. Och jag ska ge er lite tips på hur vi kan förbättra ljudmiljön. Som kanske inte alltid är så bra i Sverige. Då kan man ju ställa sig frågan vad jag är för en filur. Jag ska ge en snabb bild av mitt liv med skolan som börjar här. Det här är en bild från 1922. Han där, det var min morfar. Han hette Folke Ekholm. Han utbildade sig till folkskollärare på 20-talet. Han jobbade i den här skolan i hela sitt liv. Den skolan ligger i Högby utanför Mjölby. Folke fick 3 barn. En dotter som heter Margareta är min mamma. Det här är en bild av mamma i ett klassrum på 50-talet i Östergötland. När hon gick då på Semis i Linköping så träffade hon en man som hette Olle. Det roliga med mamma, mamma blev småskollärare och sen blev hon speciallärare. Olle blev folkskollärare, sen blev han ämneslärare i matte och fysik. Det här är min första skola, Parkskolan i Laholm. Och den här skolan heter Våxtorpsskolan som ligger utanför Laholm. Där jobbade jag på 80-talet som lärare i matte och NO några år. Den här pojken heter Albin, det är min son. Ett foto när han gick i förskolan. Sen gick han i lågstadiet, och sen gick han på mellanstadiet, och sen gick han på högstadiet och tog grundenten och sen tog han då student. Och han har gått i väldigt många olika byggnader. Så såg förskolan ut, så såg grundskolan ut. Det här var gymnasiet och nu läser han i Lund. Och under den här vägen så har han mött väldigt många olika ljudmiljöer. Och jag har kontrollerat i stort sett allihop. Ljudmiljön i skolan, den beskrivs i en bok som heter BBR, det står för Boverkets byggregler, och där pratar man om bra ljudmiljö. Och då är frågan, vad är en bra ljudmiljö? Ett klassrum kan se ut så här, där står en lärare, där sitter eleverna. Och så pratar läraren då till eleverna, så går lärarens röst ut i rummet. Och då är det jätteviktigt att eleverna kan höra vad läraren säger. Det är också viktigt att elever kan höra varifrån lärarens röst kommer. Om de här två sakerna fungerar, då kan man känna det jag kallar för akustisk trygghet. Och känner man sig trygg, då är det ju lättare att lära sig saker. Och det är egentligen ett grundfundament för bra undervisning att eleverna känner sig lugna och trygga. Känner man sig inte trygg, då är det inte lätt att lära sig saker. Det är inte bra för eleverna och det är inte bra för läraren. För ljudmiljön är väldigt viktig och den påverkar undervisningen. Och en stor del av undervisningen handlar om att prata och lyssna. Och därför är det så viktigt att rummet ger optimala förutsättningar för prat och lyssning. Och när jag pratar så står jag här framme och så pressar jag luft från mina lungor och då passerar de stämbanden. Och här görs ett ljud som går vidare upp via 2 kanaler. En heter munhålan och en heter näshålan. Ur de här kanalerna far det ut ljudvågor så här ut i rummet. Det är vad som händer när jag står här och pratar. Så sitter ni i rummet,
med era öron och så träffar ljudvågen ert ytteröra. Och det är väldigt fiffigt utvecklat för att samla ihop de här ljudvågorna och leda in dem i hörselgången. I slutet på hörselgången sitter trumhinnan och när ljudvågorna träffar trumhinnan så börjar den röra sig fram och tillbaka. Då övergår ljudenergin till rörelseenergi som med hjälp av tre små ben, hammaren, städet och stigbygeln går in i innerröret. Och där omvandlas den här rörelseenergin till elektrisk energi som via hörselnerven går upp till hjärnan och så hör ni. Ett jättefiffigt system. Ni hör min röst och sen hör ni också rummets alla ljudreflexer. Och det är de här reflexerna jag jobbar med. Att skapa optimala ljudreflexer i ett klassrum så att undervisningen ska vara så enkel som möjligt. Tittar vi vidare då på hörsel och prat så kan vi börja med att titta på vad hör vi människor. På y-axeln har vi ljudets styrka som vi mäter i decibel och på x-axeln har vi ljudets frekvens som vi mäter i hertz. Och det här är vad vi kan höra. Det här är hörbarhetsområdet på en 15-åring som aldrig har ägt en MP3-spelare. Så att den är väldigt sällsynt. Och det här är som sagt då för normalhörande barn. Tittar vi på x-axeln så kan vi höra ljud från 20 upp till 20 000 hertz. Tittar vi på y-axeln kan vi höra ljud från 0 decibel upp till 120 dB. I det här området behöver inte ljudet alls vara starkt för att vi ska höra det. Men ett ljud på 50 hertz som är 40 decibel starkt, det hör inte vi. För det ligger under, det är inte inne i vårt hörbarhetsområde. Men höjer vi det ljudet till 60 dB, då kommer det in i hörbarhetsområdet också. Hör vi det. Och den undre gränsen av hörbarhetsområdet är det vi kallar för hörtröskel. Så för att vi ska höra ljudet så måste ljudet över vår hörtröskel. Och hörtröskeln kan variera från elev till elev. Mitt i vårt hörbarhetsområde, där ligger talet. Och jag ska göra en väldigt grov förenkling av tal. Tal består av vokaler, tonade konsonanter och tonlösa konsonanter. Och vi vet var de olika talljuden ligger i frekvens och i decibel. Det här är ju då bilden på mor från en skola i Östergötland. Men det är inte mamma som är det intressant, utan det var vad hon skrev på tavlan. Mamma skrev hårda självljud A, O, U och mjuka självljud E, I, Y, E, Ö. Jag vet inte om någon är så gammal här så ni vet det här. Men det är så att före 1960 så hette det inte vokaler. Det hette självljud. Det hette inte konsonanter, det hette medljud. För konsonanter saknar nämligen självljud och behöver ett ljud med sig för att bli hörbart. Och det förklarar varför vokaler är starkare och konsonanter svagare. När jag säger bokstaven A och stänger min mun så blir det ett M. Bokstäverna har samma frekvens men A är starkare än M. Om vi tittar på röst och tal och mäter en röst där vi har decibel på y-axeln och frekvens på x-axeln så ser en röst ut så här. Det här är vad vi kallar för talspektrum. Och i det här området ligger de flesta vokalerna. I det här området ligger de flesta konsonanterna. Vokaler är låga i frekvens och starka i styrka. Konsonanter är höga i frekvens och lägre i styrka. Så vokalerna är starkare, men det är faktiskt konsonanterna som bär informationen i det svenska språket. Och det blir ganska tydligt när man pratar om förkortningar. När vi förkortar så använder vi väldigt få vokaler. Lägenhet blir LGH, Stockholm blir STHLM. Så det är väldigt sällan vi lägger in en vokal i en förkortning. Den innehåller väldigt lite information. Jag ska skoja lite mer. Ni ska få två meningar när ni bara får mina vokaler. Då kan ni fundera på vad jag försöker säga. Ni behöver inte vara ledsna. För jag har provat här på jättemånga människor. Det är ingen som har klarat här. Ni ska få mina konsonanter istället. Och de flesta kan läsa. Tyvärr är det sant. Konsonanterna bär informationen. Då ska ju rummets ljudreflexer stödja konsonanterna. Och hur gör man det? Jo, det gör man faktiskt genom att dämpa vokalerna. Om vi gör det, då skapar vi bra taluppfattbarhet. Och det är tre faktorer som påverkar taluppfattbarheten i ett rum. Det är talarens röst. Det är lyssnarens hörsel och tredje faktorn är då rumsakustiken. Och rumsakustikens uppgift i ett klassrum det är att göra det enkelt att lyssna. Om man kan lyssna utan ansträngning då är det mycket lättare att lära sig saker och ting. Det finns jättemycket forskning som stödjer det.
Och därför är det så viktigt att rummet då har bra taluppfattbarhet. Och sen har man ju lärare som också står och pratar, och det är likadant för läraren. Man ska inte behöva anstränga sig när man pratar. Kan man prata utan ansträngning, då får vi ett rum med bra talarkomfort. Och det är viktigt att rummen har både och. Och det här går att lösa om man kan lite om rumsakustik. Ibland kan rum byggas med hårda, plana ytor. Och pratar då läraren i det rummet, så kommer ju ljudvågorna från munnen och sen så studsar den då. Kommer tillbaka in i rummet på ett konstigt sätt och skapar helt onaturliga ljudreflexer som inte eleverna tycker om och läraren tycker inte om det heller. Det här mäter vi med det konstiga måttet efterklangstid som vi har pratat lite om idag. Då tar man in en högtalare i rummet och så skickar man ut ett jättehögt ljud, ungefär 100 decibel kör man ut i rummet. Sen stänger man av högtalaren och så mäter man tiden det tar för ljudet att sjunka 60 decibel. Och när man då redovisar efterklangstiden så har man då frekvensen på x-axeln och på y-axeln då så har vi tiden i sekunder. Och när vi går in och mäter i klassrum i Sverige idag så ser det ut så här. Och då ser vi att i de låga frekvenserna här nere då vid 125 hertz, där har vi ofta väldigt mycket ljudreflexer. Och det är inte bra, för de skapar dålig taluppfattbarhet. De har en maskerande effekt på talet som gör att det är svårt att uppfatta tal. Och dålig taluppfattbarhet, det vill vi ju inte ha. Då brukar vi sätta in gardiner. Vi har en förkärlek till gardiner. Gardiner är jättetrevliga, men de har inte de akustiska egenskaperna som krävs för att dämpa basljuden. Så vi kan aldrig lösa ljudproblemet i ett klassrum med gardiner. Utan då brukar vi sätta in absorbenter oftast i taket. Och då är det så att vi använder tyvärr ofta absorbenter med helt fel egenskaper. För vi sätter in absorbenter som dämpar de höga frekvenserna. Det är jätteenkelt att göra det. Det är tunna absorbenter gör det. Och när man sätter in sådana absorbenter då händer detta. De informationsbärande konsonanterna, de har vi dämpat och kvar ligger då vokalerna som inte innehåller så mycket information. Och lärare och elever reagerar så här direkt. Utan den rätta lösningen är att sätta in absorbenter som dämpar rätt frekvenser. Och det är de låga frekvenserna vi ska dämpa. Och när man gör det så händer det här. Och då tycker lärare och elever att det är jättebra. När vi dämpar vokalerna så ger vi möjligheter för konsonanterna att nå ut i rummet och bli hörbara. Jag är ju glad för skogen, så jag brukar gå ut och mäta. Och då har jag med mig sådana här högtalare, så skickar jag ut ljud då från de här högtalarna rakt ut i skogen och så spelar jag in impulssvaret eller ljudreflexerna då med en mikrofon. Och då visar det sig att det finns jättemycket reflexer i en skog i de höga frekvenserna. Och det är bra, för det gör att konsonanterna förstärks och blir tydliga. Och det är därför det är så jättetrevligt att sitta och prata med varandra i en skog. Och det är därför det är så enkelt att kommunicera på långa avstånd i en skog. Om man då ska bygga en skola så tänker man att jag vill ha samma ljudmiljö som i skogen. Hur beställer man då en bra ljudmiljö? Då kan man använda sig av Boverkets byggregler igen. Boverket ställer 5 jättetydliga krav på ljudmiljön i ett klassrum. Man tittar på ljudisolering, man tittar på innerväggar och dörrar, hur bra de är. Man pratar om stegljudsisolering, man tittar på golv och bjälklag, hur bra det är. Man ställer krav på rumsakustik, hur mycket reflexer man har i rummet. Man ställer krav på buller från installationer, det är mest ventilationen som man mäter då. Och sen så ställer man krav på trafikbuller och då tittar man på ytterväggar och fönster, hur täta de är. Och sen har Boverket då hittat på 4 olika ljudklasser, eller så kallade kvalitetsklasser som heter A, B, C och D, där ljudklass C då uppfyller Boverkets minimikrav. Vill man göra det lite bättre då kan man välja ljudklass B som då ger bättre ljudmiljö än C, och läser man i standarden så betyder det då att man ska välja ljudklass B då bättre ljudmiljö prioriteras. Ljudklass A ger ännu bättre ljudmiljö än B och väljs då högklassig ljudmiljö prioriteras. Sen har vi faktiskt ljudklass D också som ger låg ljudstandard. För den är till för tillfälliga byggnader. Och det här är exempel på tillfälliga byggnader. Det här däremot är ingen tillfällig byggnad. Den kan stå på ett så kallat tillfälligt bygglov. Men det är ingen tillfällig byggnad. För så fort du börjar undervisa den, då ska den uppfylla ljudklass C. Och ljudklass C är lämplig om man ska undervisa elever som har svenska som modersmål. Ljudklass B är lämplig att ha om man ska undervisa flerspråkiga elever som undervisas på sitt andra språk. Och ljudklass A är lämpligt om man ska undervisa elever som har en hörselnedsättning eller inlärningsproblem.
Och då är frågan, vilken ljudklass har din skola? Eller rättare sagt, vilken ljudklass borde den ha? Vi har haft en diskussion om svenska skolan i ett antal år. Och Anna Ekström, som numera har blivit minister, hon var ju ordförande i skolkommissionen. Hon blev intervjuad i radion i maj i år och då lät det så här. Så ska vi ägna oss en stund åt problemen inom den svenska skolan. Idag presenterade nämligen skolkommissionen en rad förslag till hur skolan ska kunna bli bättre. Så här säger kommissionens ordförande Anna Ekström. Jag tycker framför allt att det är viktigt att vi ser till att undervisningen i skolan får riktigt bra förutsättningar. För ska vi stärka kunskapsresultaten och stärka likvärdigheten, då är det en bra undervisning till alla elever. Att alla elever ska med helt enkelt, som är avgörande. Så säger de. Alla elever ska med helt enkelt. Och då är frågan, är ljudklass C lämplig att ha, som de allra flesta kommuner projekterar och bygger efter? Tittar vi i Skolverkets läroplan Lgr 11 så står det så här att undervisningen ska anpassas till varje elevs förutsättningar och behov. Den ska främja elevens fortsatta lärande och kunskapsutveckling med utgångspunkt i elevens bakgrund, tidigare erfarenheter, språk och kunskap. Men om man nu skiter i det då och bara tänker jag bygger efter Boverkets byggregler, ljudklass C, då kan man ställa sig frågan hur väl uppfyller branschen då det här kravet som är ett minimikrav för att man ska få undervisa i en byggnad. Region Skåne gjorde för 10 år sedan en intressant studie där man tittade på 200 klassrum. Och det visade sig att 50% av de klassrummen klarade inte ljudklass C. Man kan säga att de klarade inte besiktningen. När man har en bil så måste man besikta den. Och det skulle vara lätt intressant att se vad skulle hända om 50% av våra skolbussar inte klarar besiktningen. Jag tror det skulle bli jävla liv, ärligt talat. Förra året, eller 2014, gjorde Specialpedagogiska skolmyndigheten den här studien, HODA-studien, där man tittade på 85 klassrum i Stockholms län och då visade sig att 80%, alltså 4 av 5, klarade inte besiktningen. Sverige är ju ett roligt land och i en kommun i Sverige, jag ska inte säga vilken, har jag gjort en studie på 33 klassrum jämnt fördelade mellan låg, mellan och högstadiet där jag har tittat på hur väl de här klassrummen uppfyller kraven enligt Boverkets byggregler utifrån efterklangstid och ljudnivå från installationer. Jag har alltså tittat på 2 av 5 parametrar. Så här såg klassrummen ut. Normala, så möblerade, vanliga klassrum igen. Anonym kommun i Sverige. Och så mätte jag efterklangstiden och i Boverkets byggregler så ställer vi 2 krav på efterklangstid. Vi ställer 1 krav på efterklangstiden från 250 upp till 4000 hertz. Så då ska medelvärdet vara 0,5 sekunder. Sen ställer vi ett specifikt krav 125 hertz. Där får efterklangstiden vara 0,7 sekunder. Det här är då ljud, det kravet som ställs enligt BBR. Sen så ställer man krav på ljudnivå från installationer och ställer man krav på DBA och DBC. Kravet är 30 dBA och 50 dBC och då kan man ju fråga sig vad är DBA och DBC för några konstiga uttryck. Och då är det så att det här ljudet som på 50 Hz på 40 dB hör vi ju inte. Och här är rätt mycket ljud som vi inte hör men som påverkar oss ändå. Och så har vi ljudmätare med olika så kallade filter. Och när vi mäter dem med det så kallade DBA-filtret, då filtrerar vi bort de lågfrekventa ljuden. Så DBA-måttet är utan de här lågfrekventa ljuden som ligger kan man säga under vår hörtröskel. Men när vi mäter med DBC då tar vi med de lågfrekventa ljuden. Och det är jätteviktigt att mäta och kontrollera DBC-nivån i klassrummet för vi vet att lågfrekventa ljud är väldigt negativa för inlärning. Och speciellt är de viktiga för elever då som har en hörselnedsättning som är väldigt drabbade om det finns för mycket DBC-nivåer i ett klassrum. Jag tittar då på 33 klassrum och då kan man ställa sig frågan hur många klarade ljudklass A? Det var 0. Hur många klarade ljudklass B? Det var 0. Hur många klarade ljudklass C? Det var 1. Det var inte bra. Men egentligen var det ganska bra för i 3 av klassrummen kunde jag inte mäta ventilationsljudet för det var alldeles nybyggt. Eller nyrenoverat. Och de här nya ventilationssystemen, de styrs av koldioxid. Och när jag var där så var det för lite koldioxid, det var ju tyst. Och då fick jag ta in en massa ungar och andas där och det kunde jag inte göra för det var påsk eller sånt lov. Men så tänkte jag då så här,
Då kan jag använda mig av det här OVK-protokollet. OVK står för obligatorisk ventilationskontroll som ska göras i alla skolor. Alla ventilationsanläggningar ska kontrolleras. Först ska den kontrolleras när det tas i bruk. För det är först när den OVK-kontrollen har kommit in till kommunen som kommunen då kan utfärda ett så kallat slutbevis så att man får börja undervisa i klassrummet. Sen ska det mätas vart tredje år. Och det ska då mätas och sen så ska det lämnas till fastighetsägaren och till byggnadsnämnden på kommunen. Så jag gick till byggnadsnämnden i den här kommunen och bad att få titta då på det här OVK. Och här står då rätt mycket om ljudnivån. Punkten 4.1 så står det ljud och där var det ett kryss. Alltså var det godkänt. Punkten 7.6, där står det också ljudnivå. Har man kryssat då i 4.1 så ska man kryssa där. Sen ska man redovisa DBA och DBC. Och då kommer nästa fråga. Hur många tror ni hade mätt och redovisat det här? Alltså jag har tittat, det är rätt många. Jag har inte hittat någon. Och det är lite tragiskt för att det är ju ändå skattepengar som går åt till att göra och betala de här OVK-kontrollerna som inte är så billiga, som inte är fullständiga. Så sammanfattningsvis kan man säga då att Boverket ställer tydliga krav på ljudmiljön. Många arkitekter känner inte till kraven. Många entreprenörer känner inte till kraven. Och då är frågan, vad ska vi göra som sitter i det här rummet för att få fjong på det här? Jo, tittar man då på BBR så finns det ju 5 krav. När det gäller buller från installationer så är det faktiskt ganska enkelt för det finns OVK på alla klasser. Så att man ska göra då, det kan ni göra som lärare, ni ska gå och säga så här att jag vill se det senaste OVK-protokollet. Och ni ska, det ser ut så här och ni ska gå till er rektor. Och då kommer rektorn att se konstigt ut och så går han till fastighetsägaren och då ser fastighetsägaren också konstigt ut. Men då kan man gå till byggnadsnämnden. För där finns de. Och då ska ni kontrollera att det är inte äldre än 3 år. Och så ska ni kontrollera att både DBA och framförallt DBC är med. Där har ni ett jättebra argument för att få fram att det kanske inte är mätt eller att det kanske inte är okej. När det gäller de andra sakerna så är det ju faktiskt Boverkets byggregler då som vi kan hänvisa till. Och där ska ni gå till rektorn för det är rektor som har ansvar för arbetsmiljön. Och då ska ni fråga rektorn vilken ljudklass har mitt klassrum? Då kommer han att se jättekonstigt ut. Och så går han till fastighetsägaren som ser ännu konstigare ut. Och då kan man faktiskt gå till Arbetsmiljöverket. Och då ser de lite mindre konstigt ut, men då kanske de kommer ut och kan hjälpa er. För att det är så länge inte vi börjar opponeras mot det här och ställa krav på det så kommer det inte hända någonting. Om man då går tillbaka till Albin och alla hans lärare han har haft, så är det rätt många. Olika, snälla, roliga, duktiga lärare. Albin har haft jättemånga bra lärare. Och bra lärare, de blir bättre i en bra ljudmiljö. Och det är faktiskt så att det är en väldigt bra investering för samhället att investera i en bra ljudmiljö i skolan. Det är förvånande att inte fler har förstått det här. Men det är nog en fråga om den här stuprörsekonomin där det är kommunala budgetar som styr mot statliga och så vidare. Men helt klart är det samhällsekonomiskt väldigt lönsamt att investera i bra ljudmiljö. Och ni kan börja med det här jobbet genom att då börja ifrågasätta era OVK-protokoll och fråga er rektor vilken ljudklass era klassrum har. Så.